Tjena, alltså jag är här. Tänkte spela lite Brawlhalla för er. Förklara lite snabbt vad det är. Finns det dator? Jag vet inte om det finns till konsol också. Jag hittade det på Steam i varje fall. Och det är väl ja, en rip-off på Super Smash Brothers till Nintendo. Och sen, fan vet jag det, till PlayStation All-Stars också. Men jag blir laddad ner det för i typ söndags, några dagar sedan. Och blivit smått beroende av det. För jag har inte ens spelat Overwatch. Det är riktigt roligt. Det är riktigt beroendeframkallande tycker jag. Så, och det är helt gratis. Kan visa, gå in, hoppa in i spelet. Ska bara fixa lite. Jag tror jag måste höja ljudet. Så, satan vad högt då. Jo, precis, det är helt gratis att ladda ner. Och man bäst är ju att ta en Xbox-dosa och spela med. Men det du måste köpa sen är, vart kommer man in där? Ja, Legends, sådana som du spelar med. Så, men det finns så här free rotation. Det finns några gratis. Jag vet inte om det är en gång i veckan det roterar eller något. Så kan du testa typ 6 och spela gratis. Men sen kostar det några euro. Eller 1-2 euro. För en legend. Men som sagt, du kan spela rankat. Jag har bara spelat ja, free for all, fyra stycken. Du kan spela lag, så är det någon som är sugen på att spela med mig så är det bara att ladda ner. För som sagt, det är gratis. Det är 2 mot 2, jag vet inte om man kan spela 3 mot 3 eller något. Men, och sen finns det ju rankat, men jag bara spelar så här quick match typ. Och så kan, ja, du kan ju köpa, om man går in i koppen lite snabbt. Kan du köpa skins och, ja, chests som typ, vad heter det, Hearthstone eller kan du få lite random grejer. Och skins och vapen. Men ja, vi hoppar väl in direkt. Online. Jag har inte vågat spela en mot en än. Det här känns som jag är för dålig. Så här är free rotation. 6 stycken. Jag vet inte när det skiftar eller om det gör det. Men jag köpte han, Cross. Han är en gangster. Sen har man alltid två olika vapen. Du plockar upp vapen. När du startar matchen så har du inga vapen. Så vi hoppar igång direkt. Sen kan du liksom levela upp gubben kan du göra. Jag är level 5 nu. Och accountet som du ser uppe i hörnet. Rankar man också. Men gubben så, när man går upp i level så kan man låsa upp nya färger. Han har olika färgscheman. Och sen olika picker, hur de ser ut liksom. Och sen olika stance. Man ser vad heter det? Statistiken under så kan man ändra lite så han blir bättre och sämre på vissa grejer. Cross. Men det är väl det stora hela. Då kan man köra lite uppvärmning innan. Nu jävlar. S står det på mig. Varför? Jag är S. High noon boys. Bam. Ah, fuck. Oj då. Bam, first strike. Back. Kommer jag ta han då? Nej. Ah, fuck. Nej. Oho! Vad nära. Nej! Hur kunde jag missa den där?
Och nu kommer jag snart dö. Ta skit. Nej, nej, nej. Nej. Oh shit. Ta skit. Nej. Kunde jag missa den där? Nej. Men. Ofta klarar sig. Driver du med mig? Nej! Nej nu! Nej! Nej! Tappa bort! Shut down. Jävlar vad skadad jag var, nu dör jag. Oh, fuck! Nej! Ta skiten. Bam. Men. Fuck. Nej. Åh, vad snyggt, jag klarar det. Oj. Eller inte. Jävlar, han har 10 poäng. Vack på han. Nej, han hade tagit fan. Ja, 3. Ja, GG. Måste bara... Fan, det är fortfarande lite högt alltså. Oj. Så. Jag kör en match till. Riktigt roligt alltså. Cross. Aj. Kom igen. Åh, vapen. Nej, fel. Ofta. Nu är jag jävla rage på den där. Men. Nu, nej. Nej, som sagt, jag tycker pekan är skönast. Oj, där flyger jag. Bam! Yep.
Åh jävlar! Han är ju jätteskadad. Ja, nu dör ju han. Kom igen. Nu då. Oj då. That finish då. Han gjorde han. Tomte. Bort med dig. Ta skiten. Nu kommer jag också dö snart, jag är jätteskadad. Där. Fan. Ah, jag vill inte komma. Fan. Det är ju tight match alltså. Helt klart. Ta vapen, för fan. Nej! Ofta klarar sig. Så. En till, en till! Oj då! Bam! Den där med! Nej! Nej, fan! Titta upp då! Ditt studer! Åh, där höll jag på! Nej, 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 nej! Kom igen då! Nej! Kom. Oj då! Oj då! Nej! Det var så jävla fint när han suttit den där alltså. Nej! Fick jag inte göra färdigt. Oj jävla! Vann! 5 KOs. Nice. Damage done, 700. Ja, han gjorde fan mycket skada den där. New stance unlocked, se vad det är för något. Jag vill köra på, jag vill ha defense, vill ha. Ja, mindre speed, ja, men den där gillar jag fan. Cross. Budvar. Han skulle också nästan vilja ha. 3, 2, 1, brawl. Vad dåligt. Nej. Måste ha ett vapen. Oj, tog jag för. Ta hit. Ge mig ett fucking. Jag är den som inte har ett vapen. Det är katastrof. Så. Vad fan gör den där på? Döda sig själv eller? Men! Båda, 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 kom igen då! Nej! Nu då, den där jäveln! Han kan inte klara sig! Han kommer inte klara sig. Oj då! Double knockout igen! Back! Oh! Tie noon boys! Oh jävlar! Fan vad jag flög! Ja oh, skit! Nej, så jävla roligt spel alltså. Jag är med. Jag är med. Oh!
Ah, nej. Man. Ah, vad dåligt att spela nu. Shut down. Ah. Fan, oh man. Nu kommer jag dö när som helst. Titta. Fan. Tappa på slutet som fan. Det här är fint. Klar? Nej. Skämtar du med mig? Jävlar. Jag är ragdollad nu. Alltså. Satan vad stryker. Oj då. Själv på banan. Sä. Jaha. Vad fan gör du? Nej. Nej, så blir jag träffad. Nej. Maha. Ja då. Nej. Ja. Nej. Nej! Nej. Ta skiten. Ja, tack. Nej. Oh, bam. Upp med dig. Oj då. Fy fan. Jävla vinsten. Enkelt. Fan, jag fick bara två fall. I lag. Vem var han? Ja, tre. Troligt. Varför måste man ens skriva därför? Nej, fan. Riktigt jävla kul. Patch, han har knappt aldrig mött. Scarlet har inte heller mött. Jag hade spelat så länge, så jag spelade så en timme bara, typ. Nej. Den där vill jag ha. Ge mig bomben. Det var riktigt jävla dåligt alltså. Den där var dock sick. Nej, vad fan gör jag? Ta skiten. Ja, tack. High noon boys. Nej. Fan. Come at me bros. Fan vad röjer. Nej, varför höll jag inte kvar för? Fan, den där är kaxig alltså. Satan. Men nej.
Nej, så missar jag. Nu är jag väl död, va? Nej, klara mig. Ja, nu är jag nog. Ja. Jävlar, vad bra han är. Musiken. Kom då, kom, en gång till. Kom då, jävlar. Men ofta kan jag det där hela vägen. Vad fan är det fel av OP-vapen? Bort med dig. Så ja. Bam. Det är så dags nu. Oj då. Kan du göra det på? Ah, fel håll. Oh, jag hade nästan en kill på henne där alltså. Ja, jag tog upp med muslimi jävla 11 poäng han alltså. Satan. Well, that's GG. Ja, vi tar en sista match då. Cross. Nej, super precis. Så. Oh, den här banan är rolig. 3, 2, 1, brawl! Nej. Nej. Sen släppte jag inte i tid. Fan gör. I'm losing it, man. Ska jag peka. Nej. Nu då, BAM! Oj då! Nu kommer jag dö när som helst. Nej, så kan jag inte ta mina. Ja, där, nej. Hur fan kan jag leva? Måste ha vapen. Nej! Oh! Oh! Nej, den där jäveln. Mm, det hann du fan inte. Nej. Nej, fan. Nej. Ah. Shut down.
Nej, det går inte den här rummen alltså. Stört bra, Jonas. Nej, så flög hon över. Så är jag. Pistolen är mycket skön alltså. Så ja. Se, jag får en kill direkt. Nej, det är en sjukt dålig match. Ja, men det var Brawlhalla i alla fall. Fick ni en liten ett hum om vad det var för någonting. Men jag har sagt, sjukt beroende från kallarna. Ska jag säkert spela mer sen. Men jo då, ja, det är riktigt roligt. Så är det någon som syns på lira så. För man kan spela som lag. Men jag laddar ner. Det är ju som sagt, det är beta. Men som sagt, det är gratis. Så det är bara att ladda ner. Finns på Steam. Jag kan länka under videon. Men tack för att ni kollade i alla fall. Så hörs vi nästa avsnitt. Ha det gött.